Jag står här med dagens segrare i långdistans och säger stort grattis till Emma Johansson. Tackar. Hur känns det efter loppet? Det känns fint. Mm. Kan du berätta lite grann om det? Ja, det var en tuff kontinental långdistans som jag tycker jag genomförde riktigt bra. Egentligen inga misstag. Jag tror jag har tappat på den långa, längsta långsträckan då, till tian. Verkar jag tappa en del tid, men jag valde det jag trodde på då, så jag är väldigt nöjd. Känns gött att vintern har varit bra och det är väl fortfarande någon månad kvar tills jag ska försöka vara i riktigt bra slag, så att det finns fortfarande lite att putsa på, så nej, det känns kul. Ja, berätta lite grann om vägen fram till de internationella tävlingarna här. Vad är det framförallt du kommer fokusera på? Ja, men det är ju att få upp farten i tävlingsfart och känna på mer och mer orienteringen i lite olika terrängtyper. Ja, det är inte så lätt att få till hela vintern, speciellt inte upp i Dalarna. Så det är där jag ska fokusera på. Alva Olsson kommer tvåa på dagens Swedish League långdistans utanför Brösarp. Stort grattis. Tack så mycket. Hur känns det efteråt? Jo, men det känns bra. Det känns väldigt kul att jag har fått det här kvittot, att jag är i god form och står med gentemot de andra. Så det är riktigt kul att lyckas på den här tävlingen. Ja, du har haft lite problem tidigare nu under våren med sjukdom och annat. Kan du berätta om vägen tillbaka? Ja, jag gjorde en ganska sen tävlingspremiär. Med tanke på alla sjukdomar och så jag fick träna på bra. Och sen tycker jag att jag har kommit upp i bra fart på tävlingarna och känt att formen ändå har kommit. Så det har känts skönt. Och dagens lopp, kan du berätta lite grann? Kan du ta oss igenom det? Ja, jag har tagit mina vägval hela tiden och trott på dem. Och så har jag kämpat på, inte sett särskilt många. Jag såg Lilian på ett ställe, men sen tog vi olika vägval. Och sen har jag kämpat på helt enkelt och fick bra besked vid varvningen. Och sen gjorde jag en bom på sista slingan, men annars är jag väldigt nöjd. Hur skönt är det här efteråt? Jo, men det är jätteskönt. Det här var ju en väldigt viktig tävling för uttagningar framåt här mot världscup och EM och allting. Så det känns väldigt skönt att få den här